arbetar eller studerar. Jag kommer börja med att berätta väldigt kort om vårt projekt. För idag vill vi att fokus ska ligga på ungas egna röster och intervjurapporten. Foruva står för unga som varken arbetar eller studerar. Och projektet finansieras av Europeiska socialfonden. Vi har lokala projektledare i Stockholm, Göteborg, Malmö, Dalarna, Nybro och Torsås. Projektet är strategiskt och avser att skapa ett samverkansprotokoll som tydliggör civilsamhällets roll inom arbetsmarknadspolitiken tillsammans med andra aktörer inom civilsamhället, näringsliv, offentlig sektor och politik. Och målet är att på sikt öka unga som varken arbetar eller studeras möjligheter till sysselsättning. Och som jag nämnde där så är syftet att skapa ett samverkansprotokoll. Och därför tänkte jag visa hur arbetet på vägen dit ser ut och vad vi är nu. Vi började tidigt med att ta kontakt med olika aktörer utifrån deras olika kunskapsområden. Som vi sen valde att kalla dialogpartners. Och efter att vi hade involverat dialogpartners släppte vi vår första rapport. Som är en enkätrapport med 707 svar från ungdomar runt om i Sverige. Som har svarat på 13 frågor om deras framtid på arbetsmarknaden. Och den finns att ta del av på vår hemsida. Så vi länkar den i chatten där om någon är nyfiken på att gå in och läsa om den. Och sen den 8 februari så hade vi en digital kunskapskonferens. Med temat samverka för unga som står utanför arbetsmarknaden. Och den här kan ses som en kick-off inför workshop-serien som vi är i full gång med just nu. I de här workshopparna håller vi tillsammans med våra dialogpartners men också andra aktörer på att arbeta fram ett sektorsöverskridande samverkansprotokoll för unga som står utanför arbete och studie. Och som ni kan se har workshop 1 och 2 redan ägt rum, men det finns fortfarande möjlighet att anmäla sig till workshop 3 den 3 maj och det kan man också göra på vår hemsida. Och nu är vi framme vid rapportsläpp och det andra rapportsläppet då. Och det är en intervjurapport som jag och Sara kommer gå in på lite mer nu. I den här rapporten har vi under hösten 2021 gjort 14 anonyma djupintervjuer med unga som stod utanför eller nyss varit utanför arbetsmarknaden. Alla unga vi intervjuade var mellan 15 och 24 år gamla. Men några av dem hade några få timmars sysselsättning i veckan. Och frågorna som vi ställde under intervjuerna handlar om att vi ville veta mer om ungas egna åsikter kring samverkan för unga mellan olika aktörer. Vi frågar också om samhällets ansvar och hur samhället kan bli bättre på att hjälpa unga som varken arbetar eller studerar. Vi ställde alltså olika frågor utifrån vår kunskapsöversikt inom området för unga som står utanför arbete och studie. Är du nyfiken på att se vilka frågor som ställdes så har vi en bilaga i rapporten med en intervjuguide. Och utifrån det som kom fram i de här intervjuerna så skapade vi 5 fiktiva case. Vilma, Akram, Mariam, Adam och Johanna finns inte i verkligheten utan är skapade utifrån innehållet i materialet. Och de här casen kommer ni att få ta del av om en liten stund. Vi identifierade även 5 teman som finns med i rapporten. Och slutligen har Pernilla Essing skrivit en novell som heter Saknaren som ni hittar i slutet av rapporten. Som också utgår från de unga som vi har intervjuat. Och anledningen till att vi har gjort de här intervjuerna med unga är för att rapporter och utredningar har visat att ungdomars perspektiv ofta saknas när insatser planeras och genomförs för unga som varken arbetar eller studerar. Så därför vill vi genom denna rapport höja ungas egna röster och ha deras perspektiv med oss i arbetet med att skapa ett sektorsöverskridande samverkansprotokoll för unga som står utanför arbete och studier. Så nu lämnar jag över till dig Sara som ska gå in på vad unga själva säger. Ja, tack så mycket Felicia. Ja, vad sa då de unga om sina behov om att komma in på arbetsmarknaden? Det här har vi sammanställt till 5 olika teman som ni ser här och som vi nu ska berätta lite mer om. Det första temat, det handlar om att unga tycker att det finns ett stort behov av samverkan mellan olika aktörer som de har kontakt med när det gäller att komma in på arbetsmarknaden eller börja studera. Och det här kunde vi se eftersom att i intervjuerna så vittnar nämligen många unga om att det är jobbigt när olika aktörer inte kommunicerar med varandra. Men också om att de själva har fått vara de som förmedlar sina ärenden genom exempelvis BUP, skolan, föräldrar, kommunen, socialtjänsten och arbetsförmedlingen. Det är också tydligt i de unga svar att stöd och vägledning inom arbetsmarknadsfrågor behöver vara individuellt anpassat.
och att det sker tydligt steg för steg för att de unga ska kunna lära sig hur jobbsökandet går till i praktiken. Och det var blandade åsikter om Arbetsförmedlingen. En del unga anser att det inte fungerar alls och att man därför inte ens vill skriva in sig där. De nämner exempelvis vänner och familjemedlemmar som har varit inskrivna på Arbetsförmedlingen men som aldrig har fått den hjälp som behövs. Men av de som var positivt inställda till Arbetsförmedlingen så var nästan alla inskrivna redan och har haft en bra handläggare och fått ett bra stöd och hjälp. Och det andra temat, det handlar om att unga efterfrågar vägledning och motivationshöjande insatser för att hitta något de brinner för. Flera unga sa att det känns som om samhället vill att de unga ska söka sig till bristyrken istället för något som de faktiskt verkligen vill jobba med. De unga berättar också att det innebär mycket stress och att det är en stor press att vara ung idag. Och de identifierade psykisk ohälsa som ett av de största hindren för att ta sig vidare mot arbete och studier. Och några berättar att de har hoppat av gymnasiet på grund av just psykisk ohälsa. Många av de unga lyfter också att det saknas en förankring till arbetsmarknaden i skolan. Nästan alla vi pratade med önskar lära sig mer om arbetslivet redan i skolan. Och även att de efterfrågar också vägledning om hur man steg för steg genom utbildning och andra vägar kan ta sig mot sitt mål. De vill lära sig om CV-skrivning, jobbsökande och olika utbildningsvägar redan i skolan. Och de önskar att vuxna blir mer tydliga med vad som krävs inför framtiden. Och det tredje temat handlar om att de unga tycker att det är för höga krav på utbildning idag. Och att det sker diskriminering på arbetsmarknaden som hindrar unga från att få ett jobb. De unga anser att det borde finnas fler praktiska möjligheter och att kraven för att få ett jobb inte endast ska baseras på deras teoretiska kunskaper. Det framgick också att dagens skolsystem i vissa fall har varit en anledning till skolavhopp för några av de här personerna. En del berättar att det känns svårt att klara skolan och att orken till att vidareutbilda sig inte finns. Och bakgrunden till det här, menar många, är dagens lärmiljö som kräver mycket eget ansvar. Och för individer med olika svårigheter så blir det stora utmaningar med att passa in i skolsystemet så som det är utformat nu. En del lyfter också att de har upplevt diskriminering på arbetsmarknaden och att de känner sig dömda i förväg innan man får visa vad man kan inom ett arbete. En del unga menar att utseende och kultur kan vara helt avgörande vid jobbsökande oavsett hur ambitiös du är. En ung berättar till och med att hen väljer ibland att presentera sig på ett visst sätt som anses passa inom ramarna för ett svenskt samhälle. Ja, och det fjärde temat, civilsamhället i arbetsmarknadspolitiken, har vi identifierat att unga har en tydlig bild av hur civilsamhällets styrkor kan hjälpa unga till arbete och studier. Under intervjuerna så nämnde flera unga att civilsamhället kan stötta dem på olika sätt på vägen mot arbete eller studier. Flera nämnde det goda bemötandet de har fått. Vissa har också fått ett jobb eller praktik via en civilsamhällesorganisation och därmed även kunnat få en referens inför sitt framtida jobb. Några ansåg att civilsamhället kan stötta unga att ta kontakt med arbetsgivare och bidra med sina nätverk. Flera önskar att civilsamhällesorganisationer inom civilsamhället kan söka upp dem redan på gymnasiet och stötta dem mot arbete och studier. Många lyfter även det positiva i det individuellt anpassade stödet som civilsamhället kan bidra med. Och flera ger exempel på att de fått hjälp med steg för steg förflyttning på hur man lär sig att söka ett arbete. Andra unga framförde att civilsamhället kan stötta unga med att träna inför arbetsintervjuer och arbeta med ungas välmående. Och sen har vi det femte temat som handlar om ungas förslag till beslutsfattare och politiker, där vi även har identifierat tre underrubriker. Och den första underrubriken är: ge oss fler möjligheter till utbildning och jobb. Unga har en önskan om att politiker och beslutsfattare ska ge dem en chans att få ett arbete utan höga krav på utbildning och erfarenhet. De menar att det bör finnas enklare vägar in på arbetsmarknaden, till skillnad från idag då Arbetsförmedlingens system anses vara trögt och det tar lång tid att få ett arbete. Unga vill också bli introducerade till jobb tidigt, då de anser att erfarenhet och referenser är avgörande för deras framtid. Det finns också en önskan om att företag ska anställa personer som inte gått klart gymnasiet för att även ge de här ungdomarna en bättre chans i arbetslivet. Och den andra underrubriken är: låt civilsamhället ta en större roll med att hjälpa unga att komma i arbete. Unga ger förslag på att det bör satsas mer på ideella organisationer, som exempelvis Fryshuset, så att de kan hjälpa unga med att komma i sysselsättning. Unga anser att civilsamhället kan stötta mer individuellt och att deras stora kontaktnät bör nyttjas.
En ung menar att civilsamhället kan fungera som en bro mellan myndigheter och individer. En annan lyfter att civilsamhället kan vara en bra aktör för att hjälpa ungdomar som inte vet hur de ska gå tillväga för att börja studera eller arbeta. Denne menar också att det skulle förenkla för unga om civilsamhället fick mer utrymme att jobba holistiskt med unga och vara ett stöd från ax till limpa. Och den tredje underrubriken som vi har identifierat är: vi önskar tydligare kommunikation och att ni vågar satsa mer på oss unga. Unga vill att politiker och beslutsfattare ska vara tydliga i sin kommunikation med unga. Det finns en önskan om att aktörer ska fråga unga själva vad de behöver och att aktörer ska försöka nå ut till unga där de befinner sig. Unga vill också att vuxna ska ha mer förståelse för ungdomar som hoppar av skolan. Det finns en önskan om att lyssna in de här individerna för att kunna hjälpa dem och skapa bättre förutsättningar för dem. Och utöver det här framgick det också att det är viktigt för unga att känna tillit till vuxenvärlden. Under intervjuerna uttryckte också unga en önskan om att politiker och beslutsfattare ska våga satsa mer på dem. Unga menar att de borde få mer utrymme att visa vad de kan i arbetslivet. Ja, så det här var de fem teman som vi har identifierat. Så nu kommer jag och Sara att dela med oss av de fiktiva casen som jag nämnde tidigare. Och det första caset är Vilma. Vilma är 20 år och har under en lång tid varit i kontakt med många olika aktörer. Både för en utredning av en eventuell ADHD-diagnos, men också för att söka stöd gällande arbete och studier. Gällande vården så tyckte Vilma att det var alldeles för höga krav på henne själv för att veta vad som ska göras för att få rätt vård i rätt tid. Det slutade med att hon kontaktade en annan region där hon fick hjälp snabbare. Hon upplevde att det har varit svårt att komma ihåg vad hon har pratat med varje aktör och att det är energikrävande att återberätta sin historia gång på gång. Samtidigt har hon själv varit den som har ansvarat för att ta kontakt med olika aktörer. Vilma tycker inte att det finns tillräckligt med stöd för unga att komma i sysselsättning och menar att många därför ger upp. Hon anser att unga borde få kontinuerligt stöd i arbetssökandet från samma aktör för att slippa slussas runt. Men tack vare hennes familj har hon fått information om arbetsmarknaden och var man kan söka jobb. Och hon önskar att den hjälp hon har fått från sin familj också borde finnas tillgänglig för andra unga i samhället. Eftersom att alla unga inte har samma förutsättningar från familjen som hon har haft. Och ett citat från det här caset är: någon kanske säger, men du kan ta kontakt med den här. Men de tar liksom inte kontakt med varandra. Utan det är jag som blir hänvisad till olika ställen och vad jag ska ringa och sådär. Och det andra caset är Akram. Akram är 21 år och upplevt diskriminering på arbetsplatsen. Han föddes i Sverige men har utrikesfödda föräldrar. Han upplever att hur man ser ut och pratar är en stor barriär för att få ett jobb. Många unga får inte ens en chans att visa vad de kan, uppleva han. Särskilt för personer med utländsk bakgrund. Under ett sommarjobb var han till exempel den enda medarbetaren som blev tillfrågad att uppvisa ett brottsregister. Han tycker också att det finns en misstänksamhet mot ungdomar från områden med dåliga rykten. Som gör att många blir dömda utifrån det område man bor i. På grund av utanförskap och diskriminering kan unga hamna i en ond cirkel där man inte hittar sysselsättning, vilket kan leda till kriminalitet. Han tycker också det är synd att det konsumtionssamhälle vi lever i kan locka unga till kriminalitet för att få se ut eller vara på ett visst sätt. Och att kriminalitet till och med kan idealiseras därför att det lockar att få pengar snabbt om man har svårt att få ett arbete eller studera för att man vill ha de här sakerna. Akram tror att om fler unga hade fått rätt stöd och möjligheter till att arbeta och studera hade det varit mindre kriminalitet i samhället. Har man dessutom en gång hamnat i belastningsregistret kommer det att finnas kvar där, vilket gör det svårt att komma vidare i livet. Han tycker att man borde satsa mer på ungdomar trots att vissa tidigare valt fel väg. Alla unga borde få en chans till arbete för att kunna bidra till samhället. Och ett citat till det här caset är: det är ett dömande samhälle beroende på hur du ser ut, på hur du beter dig och på hur du pratar och på vad du har gjort tidigare i ditt liv som påverkar mycket om varför du inte får ett jobb idag eller varför du inte kan gå och bli någonting idag. Ja, och sen så har vi Johanna. Johanna är 20 år och hon har en lång historia av psykisk ohälsa och svårigheter att studera. Och hon upplevde att skolans system inte var anpassat utifrån hennes individuella behov. Därför så gav hon upp gymnasiet efter en lång tid kämpande på grund av höga krav på eget ansvar och på grund av en stökig miljö med stora klasser som inte passade henne. Hon har svårt att läsa mycket och sitta still länge, men även att påbörja och slutföra uppgifter, vilket försvårade hennes skolgång.
Efter att hon hade pratat med sin studie yrkesvägledare så började hon tänka att skolsystemet inte, helt enkelt inte var anpassat för henne. Och när hon hoppade av gymnasiet så var det ingen som kontaktade henne för att försöka stötta henne tillbaka till studierna. Så hon önskade att skolan hade lyssnat mer på hennes individuella önskemål innan det blev för sent. Johanna väntar också på en ADHD-utredning som tar väldigt lång tid. Och hon hoppas på att snart kunna få en diagnos för att kunna få det stöd som hon behöver i skolan och sen kunna gå klart gymnasiet. Hon sitter hemma mycket och hon har för tillfället tappat motivationen till att söka jobb och studera. Hon har oroat sig mycket inför framtiden. Hon upplever att det är långa och komplicerade vägar för att hitta ett arbete, samtidigt som det känns som en omöjlighet att klara av en utbildning. Och ett citat här är att det känns som att förr kanske det inte var lika mycket ansvar som kastades på folk på en gång på det viset. Men nu så är det helt plötsligt att man ska ha allt ansvar på egen hand och styra upp sitt liv, ta körkort och kanske köpa lägenhet. Allting på en gång känns det som. Alltså man får liksom de förväntningarna på sig. Och sen har vi ett fjärde case och det är Adam. Han är 21 år. Han gillar inte att vara i stora sociala sammanhang. Och han upplever att det är svårt att hitta arbete på orten han bor på. Och det är också en lång resa till närmsta stad. Eftersom att han undviker stora folksamlingar så undviker han även att åka buss. Vilket försvårar situationen när han måste söka jobb utanför staden och inte har körkort. Och det här är enda sättet för honom att komma någonstans just med buss. Och därför så söker han jobb för att kunna spara ihop till ett körkort. Just nu så är han arbetslös till och från. Och han har haft några kortare jobb. Och de här har han fått främst med hjälp av kontakter på orten där han bor. Tidigare så var han deprimerad och hoppade av gymnasiet på grund av det. Han satt mycket hemma framför datorn och mådde inte bra. Men innan allt det här hände så hade han en tydlig plan för framtiden. Men eftersom att han inte klarade gymnasiet så gav han upp sina planer. Han har nu fått information om yrkeshögskolor och tycker att det verkar ett bra val om man inte har höga betyg från gymnasiet. Han hoppas på att kunna studera upp sina betyg på komvux för att sedan kunna söka sig vidare till en yrkeshögskola. Och Adam tycker att det känns väldigt viktigt att hitta sin passion i livet. Och det oroar honom att inte få rätt stöd för att utbilda sig och arbeta med något som han är intresserad av och som han tycker är kul. Och ett citat här är: det var ju det att jag inte gick i skolan, men nu vet jag inte vad jag vill göra och där känner jag oron. Vet inte vad jag vill göra. Jag måste ha något att göra för att kunna vakna upp bara. Det här ska jag jobba med. Det här vill jag bli bra på för att kunna jobba. Men vet man inte, då känns det liksom helt meningslöst. Och sen har vi vårt sista case och det är Mariam. Hon är 21 år och hon upplever att hennes graviditet och bristande kunskaper i svenska hindrar henne från att söka arbeten och hitta ett arbete. Mariam kom till Sverige som tonåring. Hon har gått grundskolan i ett annat land, men nu studerar hon på SFI och det här trivs hon väldigt bra med. Hon ser fram emot att kunna lära sig svenska bättre för att kunna börja arbeta. Men hon är gravid och upplever att det här hindrar henne från att söka jobb. Särskilt eftersom hon faktiskt har fått ett nej redan från en arbetsgivare, just på grund av hennes graviditet. Hon berättar att det som hindrar henne att uppnå hennes drömmar just nu är graviditeten. Och hon har upplevt att det är svårt ibland att veta hur hon ska gå tillväga för att söka ett arbete. Och att det är svårt att veta vilka möjligheter som finns här. Hon hade önskat mer information om vilka alternativa vägar som finns för att nå sina drömmar. Och innan hon började på SFI så var hon hemma i 8 månader helt utan sysselsättning. Och det är svårt att hitta jobb på orten där hon bor. Och hon kommer att söka jobb i en större stad när hon väl känner sig redo för det. Hennes planer för framtiden är att studera och börja arbeta som barnskötare eller inom äldreomsorgen. Förutom att Maria är gravid och har blivit nekad arbete på grund av det här, så upplever hon också att vissa arbetsgivare tycker att hennes svenska är ett hinder. Hon får känslan av att kombinationen av att vara gravid och hennes utländska bakgrund minimerar hennes chanser redan innan hon fått komma på en intervju och presentera sig. Hon tycker att alla borde få en möjlighet att visa vad de kan innan de blir dömda. Och ett citat från det här caset är: de gillar inte hur du ser ut, de gillar inte hur du klär dig, de gillar inte hur du pratar. Att du inte kan korrekt och rätt svenska, ren svenska om man säger så. Sen så blir det en sån grej att nej tyvärr, vi kan inte anställa dig. Ja, och det var våra case och vår intervjurapport. Och nu har vi en paneldiskussion med några unga som vi har bjudit in idag. Men innan det så vill jag också passa på att tacka alla de 14 ungdomar som ställde upp och intervju med oss. Det var jättebra och stort tack för det. Men jag lämnar nu över till dig Erika så kan du gå vidare med panelisterna. Ja, tack för det Sara. Vi kan börja med att avbryta inspelningen. För vi kommer inte att spela in paneldiskussionen här.